live for these moments. We are these moments. This is more than a game. This is football. Hallå allihopa och varmt välkomna till en ny video på min kanal. Idag ska vi göra något alldeles speciellt. Vi ska gå tillbaks 4 år i tiden till FIFA 15. We've got one extra minute to play of any time. This is the chance. And is this the moment for them? Saved it! Well, that's top class goalkeeping. Så jag installerade FIFA 15 här. FIFA 15 var typ vändpunkten för FIFA i sig, för jag tror inte att så många kommer ihåg det, men det var då price ranges infördes, vilket gjorde att man inte längre kunde köpa spelare för typ så 5 miljoner som egentligen värda typ 10k. Men vi ska gå in, för jag vill ha lite nostalgi i min kropp nu. Jag vill uppleva nostalgin. Som ni ser här, Messi på covern. Oh, hur många kommer ihåg detta introt? Det är faktiskt ganska bra kvalitet på det. Det är inte så. Det känns inte så att det är liksom jättegammalt. Oh my god. Kolla på den här menyn. Och det ser ut som att jag har kvar mitt konto. Vänta, Ultimate Team. Vad har jag på Ultimate Team? Det ser ut som att jag har ett konto inloggat. Oh, jag svarade rätt på säkerhetsfrågan. Jag bara gissa. Jag svarade rätt på säkerhetsfrågan. Okej, jag har fått en massa matchställ. Vi skickar dem till klubben. Och jag minns inte det här kontot, va? Åh, oh, kolla detta! Xavi finns kvar. 91 i pass. Vilka har jag? Jag har Di Maria. Och Ramirez finns också! Åh, oh, kolla! Så sjukt! Och Lacazette, minst när han faktiskt hade en bra karriär. Va? Alltså det här kontot. Jag tror att det var här kontot när jag öppnade en pack-öppning för typ 500 coins. Jag har Sturridge och Pelé också. Benatia, Ramirez, Bernard. Här, jag har mycket dupletter. Khedira, Ruffier, Buffon, Navas och Willian. Här spelar Hernandez i Manchester United också. Och Ronaldinho finns kvar på det här spelet. Allting är mycket sjuk. Oh, wow. Alltså. Åh, minns det här spelet. När Ibarbo och Dumbia var riktigt uppe. Alla spelar med dem. Herregud. Det här är så sjukt att uppleva. Finns några speciella packs i butiken? Finns bara vanliga guldpaket premium. Vi ska öppna några sån här. Det där kan vara en av de onödigaste köpen jag någonsin har gjort, genomfört. Men vi gör det. Jag måste ändå se hur det känns liksom. Higuain på packet. Och det här var ju ingenting sånt att det är en walkout eller så. Nästa pack. Alaba på fronten. Ja, oh, dåliga pace. Grisman. Jag packade Di Maria! What? Wow. Här är Hamren också. Jag kan inte sälja den för ingen kommer köpa den då. Jag har en Di Maria i klubben som Manchester City. Eller Manchester United. Så det är coolt. Kan det vara bra? Två bra i rad. Oh, Ivanovic typ. Han är helt okej. De här packsen är faktiskt helt okej. Jag menar, har ni någonsin fått det Di Maria i ett 7,5k pack i FIFA 18 liksom? Nej, det har vi inte. Men Boateng med price range på 12k. Förstår ni så fuck det här spelet är? Jag förstår varför ingen vill spela det mer. Jag vet inte om folk fortfarande spelar detta, men jag vill ändå prova att hitta match.
Så vi måste bygga lag för det första. Vi ska såklart ha med Ramirez. Vilken nostalgi detta är. Wow, och sen Di Maria också. Om vi kan få in Lacazette på strike hade varit väldigt bra. Vi har Boateng här och Benatia. Så det är jättebra. Så där finns någon målvakt från tyska ligan, Neuer. Jag menar, det är ju för... Jag råkar gud från hela tiden. Montoya här också, det var en riktig kung. Alla kan använda honom. Ey, här är Navas snabbare än William. Han definitivt inte det nu i alla fall. Men Lacazette ser inte ut att gå in här. Sturridge. Känns som vi måste ha med honom. Här är väl ett helt okej lag med 100 i kemi. Jag menar, det funkar ju faktiskt. Pelé måste vi... Jag vill prova Pelé. Måste prova Pelé. Okej, jag vill spela en match online nu. Det här kommer nog ta tid att hitta motståndare. Jag tror inte att vi kommer göra det direkt i alla fall. Så vi får nog vänta lite. Oh, jag hittar motståndare! What? Vad har han för lag? Han har 85 i betyg. Oh my god. Han har Zlatan. Och Hulk finns också på det här spelet. Åh herregud, nej, det här kommer inte gå bra. Det här kommer inte gå bra. Spring, yes, mål, William. Ja, det är mål. Efter 2 minuter. What? Åh, mitt första mål på FIFA 15. Efter 4 år, kolla, William är helt vit. Och alla är helt bleka, wow. Kolla. Det är så konstigt. Men det är inget bra mål ändå. Alltså, hela hans försvar är ju där nere. Så William på volleyn. Sådär. Ramirez, ah. Oh, yes. Pace, kom igen, ta honom. Du har pacen. Carvajal, aj, så är det mål. Alltså allting går mycket snabbare här. Jag vet inte om det går snabbare eller om det går långsammare. Men alltså det, på något sätt är det mer intensivt här än i FIFA 18 i alla fall. Det kanske är så mer orealistiskt. Att FIFA 18 faktiskt är lite mer realistiskt än man tror. Sturridge, du kommer förbi. Ja, va? Målvakt? Eller domaren? Wow. Åh, vilken touch! Det är de här toucherna i FIFA 15 som man tappar bollen så jävla lätt. Ja, vass. Till William! Igen! Nej! Så nära! Det är mycket svårare försvar här. Herregud. Åh, det är så mycket svårare försvar. Den där ska Noja ha, men det har han tydligen inte. Långskott. Oj. Är det hörna? Det måste vara hörna. Ja, bra. Vad konstigt, kan man inte se hela så? Nej, ah, okej. Okay. Ah! Herregud, han kan bara springa. Han springer förbi mitt... Oh, han springer förbi mitt försvar. What? Ah. Jag vet att han är helt öppen där, men alltså, han sprang bara förbi mitt försvar. Ja! Där satt den! Jävlar, kolla, det är Marias bröst, what the fuck? Kolla, så tappar målet, kommer Di Maria där bara... Sätter dit den. Varför håller du på med den? Åh, ja! Nej! Ja! Nej! Ta den! Spring nu för helvete, Sturridge, du har 91 i pace. Nej, men varför? In med den! Någon! Navas, vad gör du? Varför sprang jag tillbaks? Nej, kom igen. Ja! Neuer, vilken... Kolla här, alltså för det första, hur rädd han det? Och för det andra, hur rädd han inte det? Alltså det var 5 spelare på bollen här. Okej, okay, vi ligger under.
Men jag vet att vi kan komma tillbaks. Jag vill inte riktigt ta in Pelé än. Jag vill göra det, ta in Lagazette. Och sen Bernard. Åh, vilket inlägg. Alltså Sturridge på riktigt. Kan jag bara få skjuta bollen när jag trycker på... Jag vet inte. Men skjut bara bollen, jag trycker på C! Eller B, eller vad fan. Åh, så kommer Bernard där. Typ 1,60 och försöker nicka bollen för Zlatan. Så blir det mål igen. Ja, men så dör Di Maria precis där. Hur kan den vara så perfekt placerad på mål? Ja, i alla fall. Bra match, det var riktigt konstigt att spela FIFA 15. Känns väldigt konstigt faktiskt. Okej, hur mycket får vi? 400 för en match. Det är jättelite. Okej. Förlorat 3 matcher, spelat lika på 2. Inte vunnit än, det är ganska dåligt. Oscar finns här va? Ja. Oh yes. Kolla, alltså det där är en perfekt spelare, en perfekt mittfältare. Oscar var en perfekt mittfältare. Vi måste kolla här, Messi. Minns ni att Messi var center forward här som normalkort? Finns inte kvar, men alltså hans vanliga kort var riktigt bra. Och sen den där bilden, det där är en riktig throwback, alltså det är nostalgi. Och sen Ronaldo också. Nej, det är så fint kort. Det är så himla fint kort. Och så finns Neymar också. Han var striker tror jag. Var han inte det? Åh, den där bilden är så bra. Alltså, det är så mycket nostalgi här. Robin också. Han har inte ändrat någonting sen. Dessutom var allt jag hade erbjudit den här videon. Kommentera gärna vad ni vill se mer. Jag hoppas att ni har haft ett bra sommarlov hittills. Jag har installerat Rocket League också. Så jag tänkte att i någon video skulle jag vilja möta er på det. Så jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Så ses vi nästa. Har du sett det bra nu allihopa? Okej då. Jag vet inte varför jag gjorde så.